Alla vill ha mer resurser, va? Det är ju bara så. Vi flyttar våra fritidsledare till biblioteket. Vi tänkte, där är ungdomar, de vill vara där. Och så sätter vi dit resurser istället. Så att ni kan möta ungdomarna på den platsen de är. Det har gjort att hela biblioteksytan är till för alla besökare, även våra ungdomar, och de får använda den som de vill egentligen.